Tjena! Idag så tänkte jag visa er hur man gjorde en server på 1.7.10. Man går in på Minecraft.net. Download it here. Minecraft server 1.10. Sen drar man ut den på skrivet. Startar den. Man kan göra en ny mapp, men jag bara gör det lite snabbt här. Jag har en Minecraft-server som mina kompisar och jag kör på. Där är mina. Går man in på EULA. Istället för false så måste man skriva true. Och spara, inte spasa. Sen måste man öppna servern. Och trycka på Minecraft här. Och här måste man server-IP. Då behöver man skriva man måste lägga ner långa matcher här. Och ja, man måste skriva in sin server-IP. Det är den här. Och då med match. Där hade man ner på det här sättet. Google. Så söker ni log main hamashi. Så där och den där. Sen trycker man på den där, download now. Och sen så kommer man få göra någonting, tror jag. Jag kommer inte riktigt ihåg, och jag kan inte göra det igen för då kanske det händer någonting mitt i. Men sen så... Ja, det var så man gjorde en Minecraft-server i 1.7.10. Vi ses. Eller jag kommer tillbaka snart. Hejdå. Jag är tillbaka och jag tänker köra lite. Ser ni som Club Penguin. Det kanske var ett tag kanske förra året som jag körde det. Men jag vill köra det lite igen. För jag vill se vad som har hänt. Det var typ kanske 3-5 månader sedan jag spelade Club Penguin. Men jag vill se vad som har hänt. Hoppas ni kommer ihåg mig. Varför jag så fram emot sen. Yay, när kommer du ihåg mig? Och jag kommer inte ihåg mig klart. Jag har den på en app som jag har på min dator. Jag vill sätta. Borde snow day tar vi. Kom igen. Och ja. Bra. Gud vad de krigar. Yay! I'm in Club Penguin. Kom igen. Så ni kanske ser, så jag är rik. Jag har visst 50 000 spänn. Men jag har inte membership för jag får inte för min pappa. Som jag egentligen vill. Jag vill verkligen. Jag vill så jäkla mycket. Bli membership. Men det får jag inte. Jag kanske pratar lite tyst. Ja. Ska se vad man kan köpa för husdjur. Alla de här. Den där. Jag har
en sån där. Så. Tillbaka. Så. Jag är tillbaka. Så. Och det var nog allt för mig. Hej då.